Dag 44. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Obestämd form singular. En hatt. Bestämd form singular. Hatten. Obestämd form plural. Hattar. Bestämd form plural. Hattarna. En kavaj. Kavajen. Kavajer. Kavajerna. En kavaj. Kavajen. Kavajer. Kavajerna. En mössa. Mössan. Mössor. Mössorna. En mössa. Mössan. Mössor. Mössorna. En keps. Kepsen. Kepsar. Kepsarna. En keps. Kepsen. Kepsar. Kepsarna. Ett par glasögon. Glasögon. Glasögonen. Finns bara i plural. Ett par glasögon. Glasögon. Glasögonen. Finns bara i plural. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.